god jul och välkomna. Gott nytt år. Ja. Nej, gott nytt år är ett tag kvar. Okay. Men god jul i alla fall och välkomna till den här sittningen. Ja, men på tal om att gå händelserna i förväg. Ja. Känns som vi gjorde det. Så gjorde vi det. För tanken var att på dörren till rum 11, på insidan så finns det en snöboll. Och det var där som vi skulle ha skrivit 24. Och sen skulle vi stannat där. Ja, men det var väldigt otydligt. Och jag tror det här kan ha lite grann att göra med att Elias har redan upptäckt att det här rummet går att ta lös. För det gjorde att det var lättare nu när vi var där igen. Att kunna se ut om man kanske kan lyfta bort den här. Så att vi gjorde det. Men vi läser texten för den 24 december. You look for what feels like an eternity in the panorama bar for something that you can open with the code. Then of course you inevitably stumble over the tiger rug head. Luckily enough, the rag shifts and underneath you find a secret hatch. You quickly climb through and land in the dark corridor. The journey is longer than you thought. Hopefully you can finally get outside now, or at least be provided with a rich breakfast buffet. You think about what you would like to eat now, and while your mouth is watering, you find yourself in front of a door that can be opened. Hang on, this all looks familiar to you. The wallpaper door slams behind you and is almost invisible in the wall. You are back in the fireplace room, den 11 december. Are you kidding me? You blurt out involuntarily. Did you miss something when you were here the first time? You turn everything upside down again, but cannot discover anything significant. You just want to go outside now, out of sheer desperation. You finally grab the poker and start poking around in the fireplace. That's when you look up at the mantelpiece and see a note. Wait, that wasn't here last time. It reads, "Welcome back. You are so very close. Did you already check behind the fireplace? In a pinch, you should maybe make the space bigger first and enlarge the passageway." Och sen står det, "Read the conclusion as soon as you have found the exit." Och roligt nog. Det gjorde vi igår. Ja. Så att vi läser the conclusion. Direkt på. Den är ganska lång. Så att häng med. Jag kanske lägger på någon frän stämningsfull musik. Hoppas det. Jag kan tänka mig bara. You hang the poker back up and wonder how you could get out of here. Was that everything? Frågor som vi också ställer oss. Suddenly your whole body feels heavy and you sit down again on the large and very cozy sofa. You are slowly overcome by exhaustion. You stare into the flames and everything starts to blur. You just have to close your eyes, just for a moment. Silent night, holy night. Soft music wakes you slowly from your slumber. You feel wonderfully rested and you open your eyes. It is very dim in the fireplace room. The fire has burned out. But instead, candles are now shining all around you, bathing everything in a pleasant glow. While you slept, the Yeti must have decorated. All around you, the room glitters and shines. Garlands of fir branches hang over you. There is even that garland that you made yourself. There, on the other side of the room, stands an overcrowded Christmas tree with candlelight reflected in the colorful Christmas balls. The room smells of fresh fir, cinnamon and vanilla. On the table is a plate of cookies and chocolate-covered gingerbread. Choklad på pepparkakor, det är, ja. A few steps later you are there to grab them.
The Christmas flavors explode in your mouth like a firework, and your stomach rumbles with joy. There is also a pot of tea on a small teapot warmer, and a hot, fruity liquid soothes your throat as it runs down. You pour yourself a second cup of tea, and with it, make yourself comfortable on the sofa. As you turn around, you see a giant banner hanging above the sofa for the first time. Congratulations, you did it! Merry Christmas! You will find your present behind all of these rooms. A wave of relief washes over you. You have actually finished playing the Yeti's escape room. That must mean you can soon go home. And there is still a present? Childish joy washes over you. But after these arduous... Ardous? Jag förstår inte. Hur stavas det? A-R-D-O-U-U... After these arduous. Arduous. Ni är bättre på det här än vi är. Stresses and strains in the mountains. You have more than earned the present. As you sip on your tea, you think about where you might find it. But that is easier than some of the other riddles that you have had to solve. Behind all these rooms, you quickly come up with the idea of where you need to look. You have barely held your present in your hands before you are overcome with a sort of melancholy. Is that it? Won't the Jerry even show himself? You shake your head once again. Surely no one will ever believe that you have experienced what you have experienced here. You would definitely be taken straight to the mental institution. But you have to tell someone about it. That reminds you, you still have Reinhold's address in your mind from packing the presents. Perhaps in the next few days you could visit him and he might believe you. But first, you must get out of this damn mountain. A cool breeze flows around your neck and the candles flicker in the room. You shudder for a moment and look around to check it isn't the Jedis blowing his icy breath on your neck. But nobody's here. You grab a log to reignite the fire. You bend down to the fireplace, and just as you are about to drop the wood, you notice something strange on the back of the fireplace. Is that? Right there is an iron step protruding out of the soddy wall, and next to it, someone has attached a plaque. Exit. This leads to the outside. You have actually found the exit. You quickly throw the piece of wood back onto the stack. Freedom at your fingertips. Somehow it still feels wrong just to leave. But if the Jedi had wanted to see you, he would surely have stayed in the fireplace room. You remember the observation chamber. Turn back into the room and shout, "Bye! Thank you for the present!" You wait for a few seconds, but there is no answer. So you climb into the fireplace and pull yourself up the steps. Your arms start to tremble a bit as you push against the hatch. Finally, one without a combination lock. You carefully open it and climb outside into the snow between two rocks. It is already getting dark again. With a dull slam, the hatch closes beneath you, and there is nothing in the rock to suggest that there ever was a trapdoor there. In a small gap in the rock, you can glimpse the flue of the fireplace. But if you didn't know what you were looking for, you wouldn't be able to see it. Something neon-colored catches your eye at the end of the short gorge. There is all your ski equipment. What a luck that the Yeti thought of that too. You quickly get dressed and hope that you can find your way into the village, despite the falling dusk.
As you step into the open snowy landscape, your gaze finds an illuminated church in the distance across the valley. Everything is definitely ready for the Christmas celebrations there. Do the people down there know that the gjorde is so close to them? Maybe they do know, but take care of... Maybe they do know, but take care to keep his secret. You may ask a few inconspicuous questions to see if you can find out, but right now you want to get to the village. You strap your skis onto your boots, take a few deep breaths of the cool, clear air, and then finally race into real and welcome freedom. Ja. Och vi har faktiskt en dörr Som vi skrev 24 på. Som vi skrev 24 på, som vi inte har öppnat. Jag tänkte först ställa en fråga. Har han gått runt i slalompjäxor den här tiden? Jättejobbigt i sådana fall. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men jag tror, eller om det är snöskor som man fick någonstans ifrån. Om det var i första rummet eller någonting. För jag kommer ihåg när vi var i rummet med, det var en stor isgrotta med en sjö. Och så bytte vi om till skridskor. Och då hängde han snöskor runt halsen. Eller vi gjorde, eller vad man ska säga. Men jag tänker att vi öppnar rum 24. Eller ja. Eller vad det nu är för rum. Det rummet som är oöppnat. Wow. Det är faktiskt grejer här. Det är för det första en klädnypa. Hör den hit? Eller hör Nej, den hör till tvätten. Det är tvätten som åker runt överallt. Hey, occupied. I knew you would look here. Get out. This is not the 24th. Keep looking. Do you think I would make it that easy for you? Och så är det Jätte. Ska vi visa det kortet? Det verkar vara toaletten faktiskt. Aha, så han har suttit på toa hela tiden. Men vadå? Var är min present? Det måste ju vara. Ja, de sa ju under alla rum. Jag tänker, går de här och vika ut? Sa jag. Och sen går den här och dra ut. Jag tänker vi testar. Alltså jag vet inte. Det kanske bara var symboliskt liksom. Ingenting under där. Men det går att öppna här också. Ja, men var det någonting här i? Ska jag öppna? Ja. Alltså det kan ju vara ingenting också. Tråkigt nog. Fast då skulle de inte ha skrivit så. Det fanns många fler sådana här diamanter ser jag nu. Ja, jo, men vi använde bara 3. Jo, men det var ju för att det är om man skulle gå fel. Ja. Det här går inte. Ska jag lyfta den här? Ja. Oh. Är det något? Wow! Det är någonting här. Ett certifikat. Congratulations! You have completed the adventure with courage and wisdom and found your way out of the mysterious ice cave. I here now declare you a yeti knight. Han var ganska cool, den här yetin. Ja, han var väldigt cool. Jag vet inte om man ser tillräckligt. Ja, men det där ser man. Du kan kolla. Jag kan visa det för den här kameran också. Jag tror att den är nästan för stor för den. Du kan se yetin nu. Precis, där har vi yetin som ger oss tummen upp. Och så är det hans handavtryck. Och så är det då certifikat. Men toppen. Alltså, fantastiskt. Vi löste ju den här lite tidigt kanske. Ja, vi hittade den här. Det var ju, så det är helt klart värt att titta på det här avsnittet tycker jag. Ja. För att få slut Ja, jättekul. klämmer liksom. Men vi löste det här snabbt tycker jag. Ja, de sista var väldigt lätta tycker jag. Jag tycker också det. Eller jag vet inte. Och sen som jag nämnt tidigare, är det för att vi är smarta? Kan jag. Eller är det för att de andra som har spelat är lite... Eller har vi haft tur? Säger vi. Jag klankar inte ner på någon. Antingen att vi var smarta eller de andra mindre smart. Ja. Det är ju de två sätten det kan ha varit. Precis. Inte alls eller så var det lättare. Det kan ha varit lättare. Men tusen tack för att ni har varit med på den här resan. 24 dagar. Så får vi se er i en annan video någon annan gång. Vem vet, Tilda dyker upp kanske någon gång. Man vet aldrig. Men tack för att ni har tittat. Glöm inte trycka på gilla om du tycker sånt här är kul. Och prenumerera för att inte missa någon video från oss. Hej då och ha en trevlig jul. God jul. Hej då.